spelar in live också på min egen hus. Jag har varit i Jörgen. De alla glada här i egen hus för att de ska spela in friska. Kolla vad som är här också. De har tända ljusen här i egen vägen. Jag vet inte vad ska de göra. Nästan 12 och de här tända lamporna där på fotbollplatsen i Degerfors. Jag tror det var en stor fest, det var stor fest där på fotbollplatsen. Mycket folk där. Där finns parkering. Den där de säljer många bilar. Lite bättre med ljusen. Jag tror chefer och alla de samlar nu. Chefer i Degerfors och alla personer de samlar nu. Vi ser många bilar. Degerfors efter dem blir i allsvenskan.